27 skillnaden mellan 3 femtedelar timme och 7/12 timme är en minut. Så skillnaden 3 femtedelar subtraherar med 7/12. Så vi kan förlänga den med 12. Med 12. Med 12 också. Med 5. Med 5. Så den här är 36. 12 multiplicerar med 3, 36. Subtraherar med 7 multiplicerar med 5 är 35. Och har vi 60. Så har vi 1,60. Och det var en minut. Det här har vi. 1/60, en timme ju. Ni kan göra också så här. Om ni vill göra. Så 3/5 av 60. Så har vi 60 multiplicerar med 3. Dividerar med 5. Så har vi 12 multiplicerar med 3. 60 dividerar med 5 är 12. Så har vi 36. Det är en annan sak. Har vi 7/12. Multiplicerar med 60. Det är en timme också. Den som jag gjorde nu är att jag letade efter hur många minuter är. Och jag kanske kan säga, jag skriver minuter där. Och här är det minuter. Så att ni hänger med. Förlåt om jag har inte förtydligat mig. Och det här också minuter. Så där bort. 60 minuter. Så har jag 7 multiplicerar med 60. Dividerar med 12. Som ni vet 60 dividerar med 12 är 5, så 7 multiplicerar med 5, så har vi 35 minuter. Så har vi 36, så 35 är lika med 1 minut. Det är något sätt att räkna.